Artisten Buff släpper nu sin första singel. Vi lyssnar lite på den, Glitterpojke. Jag står på gatan, jag står på ett torg. Jag sätter på datan, jag dränks i sorg nu. Men vad fan är du? Vad fan är du? Fru. De kallar mig för Buff, jolla discofreak. Glitterpojke, jävla skit. Med sitt tönt och feminin. De kallar mig för Buff, jolla discofreak. Glitterpojke, jävla skit. Med sitt tönt och feminin. Men allt jag hör är na, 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 na. Ganska catchy, välkommen hit. Tack så jättemycket. Och välkommen hit också Molly, för att du är en av dem som är med i den här videon. Nu försökte jag se om man kunde se hon kommer här i bakgrunden. Där. Exakt. Precis när vi klippte. Ja. Precis när vi klippte så såg vi en annan Molly. Och så såg vi också Titti Schultz och en massa andra kända profiler som backar upp dig i den här låten. Berätta vad låten handlar om. Låten handlar om att få vara sig själv. Och bara kasta av all skit som folk säger till en och bara fokusera på sig själv och våga vara sig själv. Glitterpojke, vad innebär det? Det var någonstans jag läste om mig själv, för att jag gillar att dra på mig lite glitter då och då när jag liksom är fest och uttrycker mig. Och då så blev det Glitterpojke. Fint. Molly, varför bestämde du dig för att du skulle backa den här låten? Därför är det jättebra budskap. Och jag tycker det är väldigt viktigt att... alltså du är en väldigt förebild när du gör det här, tycker jag. Och det är klart jag backar det. Det är fantastiskt att känna att man bara kan vara sig själv till 100%. Så. Men upplever du att du har fått liksom, ta mycket skit för att du är den du är? Jag upplever att jag egentligen är väldigt, väldigt förskonad från skit. Om man ser på det stora hela hur det ser ut runt om i världen, så är en uppväxt i Stockholms innerstad en väldigt, väldigt liberal och friställd att växa upp som homosexuell. Mm. Men absolut, i takt med att mina sociala medier har växt så har jag ju råkat utifrån allt ifrån att bli äggad, kommentarer varje dag, hotbrev och sånt. Du ser lite arg ut, Molly. Hur tänker du här? Mm. Nej, men man vill ju bara skrika. Jag fattar inte också, just som du säger, att vi är där vi är, Stockholm. Där jag tycker att man ska utrymme och vara exakt precis som man vill, älska vem man vill. Och så möts man av sånt också när det är på sociala medier, blir det så himla pinsamt och fekt. Det var väl någon, alltså det var väl det som var själva liksom ursprunget i låten, för det här är din första singel. Mm. Berätta vad det var som hade hänt när du liksom skrev den. Det började egentligen bara med att jag kom hem en kväll. Jag hade varit på en tillställning med massa traditionella herrar och jag själv hade haft på mig liksom en glitter outfit. Och så var jag så bara frustrerad över att man verkligen märkte hur alla de här kollade snett på mig. Kommer hem, var en musikstudio hemma dessutom. Öppnade mina sociala medier och då så läser man sådana här kommentarer. Och så behövde jag bara få utlopp för det. Och så skrev jag den. Och sen så blev den sjukt bra låt. Mm. Och då bestämde vi oss för att släppa den. Och svårare än så behöver du inte vara. Det är bara att skriva en... Det låter superenkelt. Men... ja. Men du, när du engagerar dig, vad är det du bär med dig? För det märks så tydligt att det här är någonting som verkligen gör ont i dig när du hör. Nej, men jag blir ju ledsen, för mig har det alltid varit en självklarhet. Alltså jag har vuxit upp i en familj där min gudfar är gay. Och, alltså det har aldrig varit någonting konstigt i det, utan bara självklart. Och jag kan ju själv sitta och bara, shit. Alltså det handlar väl om att vara kär. Det spelar väl ingen roll vem det är man är kär i. Jag kan ju vakna en dag kanske och träffa en tjej som jag faller för. Jag har ju ingen aning. Mm. Men man måste ju få vara den man är. Och det viktiga är väl egentligen att lägga tyngd på att man ska ha bra relationer, inte med vem det är. Mm. Var det svårt för dig att få med då? Du ville ha med lite kända människor i den här videon. Absolut. Hur gick det? Vi såg ju många som vi kände igen. Ja, absolut. Men det var ju många som ställde upp och sen var det folk som inte ställde upp. Alltså 80% av alla streamingintäkter från låten, som vi inte gör utan via något så här stort skivbolag, går istället till homosexuellas rättigheter i länder där det är
olagligt och där är det belagt med dödsstraff och där man hjälper folk på plats. Mm. Och det gör ju att man tycker att shit, alla borde ställa upp och vara med i den här låten. Och de flesta sa ja, men mycket den yngre generationen. Jag vill ha så här att Molly här har ju sitt följe som hon är en förebild för. Mm. Och sen så kanske Brynolf och Ljung, de har sitt följe som de är en förebild för. Och massa olika väldigt brett liksom. Mm. Men vi frågade alla partiledare, det var ingen som ställde upp och sådär. Men fick du något svar eller var det bara så här? Nej, det är typ så här, vi har inte tid, vi prioriterar annat. Mm. Det är för lite glitter i regeringen helt enkelt. Det är för lite glitter. Framförallt är det en fråga som folk inte prioriterar för folk har totalt glömt bort den. Vi pratar jättemycket om den feministiska debatten, vilket behövs. För att det är fortfarande inte jämställd. Men vi pratar inte någonstans om, alltså här hemma i Sverige så är ju homosexuella fortfarande extremt utsatta. Mm. Bara det att vi är blinda för det. Eller så kanske vi tycker att vi har kommit en bit på väg, för det har vi ju om, som du själv nämnde, om man jämför med andra länder. Men vi är inte framme än. Det är och sen har vi ju gått bakåt också. Mm. 25% av befolkningen i det här landet röstar på ett parti som inte tycker att homosexuella ska få adoptera. Då måste jag fråga dig, du syftar på Sverigedemokraterna och på Jimmy Åkesson. Fick han frågan om han ville vara med i videon? Nej, det fick han inte. Hur tänkte du då? Jag tänkte att det skulle kännas konstigt att ha någon som stöttar ett budskap som inte står för det budskapet. Mm. Skulle han göra det skulle han ju bara göra för publiciteten, inte för att han ligger bakom värderingarna. Mm. Okay. Hoppas att det blir då en hit, förstår jag, att ni vill. Och vad vill ni att folk ska känna när de ser videon? Glädje, men samtidigt också att de gör något bra varje gång de sätter på den. För varje gång de gör det hjälper de till att bryta ner fördomar och ha kul att festa. Mm. Och våga vara sig själva. Ja. Och framförallt bara sluta döma andra människor. Sluta blänga. Stötta. Ja. Det är så här, så lång tid du inte skadar någon annan, varför kan du inte förvara dig helt och hållet precis som du är? Det skriver vi under på, såklart. Tack för att det glittrade här nu på, hos oss. Ja, men precis. Och sen så tror jag faktiskt att det kommer att bli en riktig sommardänga. För det är supercatchy, verkligen. Tack snälla för att ni kom in. Båda tack själva.